Jag är så trött på det. Alltså verkligen sur Enemy drone moving into skill. över Starting timer. när Mortis located a bomb. Be ready for hostile action. Jag måste hoppa in som reserv. Det är inte så att jag har mycket till val i frågan. Men vi får se hur det går här. Just nu är det här gänget Defender, så vi får i alla fall bli Attackers den här vändan. Vi får se hur det går. Jag är just nu... Alltså, det kommer bli väldigt intressant att se med tanke på att vi har två nya Attackers. Alltså, verkligen. Det är första gången det händer. Okej, men då tar vi Finke då. Jag menar om ingen annans verkar vilja ha henne så. Vi kan köra stun grenade samtidigt. Eller när vi kör breaching charge och så kör vi spear 308. Vi är också en man kort, men förhoppningsvis kan vi kompensera för den saken. Vi får se hur det går. Ska ta en titt om mina lagkamrater är redo, men det verkar inte vara. När mina lagkamrater är redo så kan jag nämligen tänka mig att sätta igång och spela lite ranked. Så att vi får tillbaka min ranking. Ja. Tjata lagom, jag behöver fylla på min dricka. Man kan inte hitta bomber utan dricka. Right. Så vi hoppar in i garaget här och titta, Yubi Justin har hoppat in i spelet. Dessvärre så tror jag inte att han har tid att spela på en patchdag. Så, uppåt. Ja, uppåt var det. Intressant ställe för dem att vara på. Lite mer dricka och sen så klättrar vi upp i händelse av att de får för sig att de... Ja just det, ja, fan jag borde... Jag glömde byta tillbaka siktet. Jag hade det här siktet på för Outbreak. Jag borde fan med kört ACOG. Okej, så vi har Ash där. Och Ash var väldigt nära på att bara bli teamkillad upp i allt. Det är lite roligt. Finka har tre charges här. Okej, det var ingen där. Vår Finka charge räcker fortfarande av någon konstig anledning. Okej, här kommer nästa lion. De är stilla som möss. Okej, nu kör vi. Finka bridge. Det där gick inte bra. Roliga var att jag tror... Jag hade för mig att jag sköt... Alltså... Hade jag någon slags hallucination om att jag sköt Tachanka i ryggen där, eller? Ah, ja, mina lagkamrater lyckades i alla fall väl med att få en plant i alla fall, så... Ja! Use the Lord's gun! The Lord commands you! Kom igen! The Lord's weapon has been provided to you! Use it! Kom igen! You have failed the Lord. Alltså, han hade ju Tachankas KSP där. Varför använde han den inte? Nice. Nej, det är inte nice. Han använde inte Tachankas. Vi kör Lesion, så får vi hoppas att det går vettigt. Men han borde fan ha använt Tachankas. Okej, en av mina lagkamrater har faktiskt dykt upp.
Så fort den ärade vännen är inne i spelet så kör vi. Secure the bombs. Jag tänker faktiskt kasta en här. Kanske kan kasta en pass. Be advised, Oppo has found a bomb. Ah, ja. Vi ska vänta lite och sen så ska vi placera en här. Jag ska springa upp och se om vi inte kan hinna ta hatches också. 5 seconds and counting. Så länge vi hinner med några av hatches i alla fall så är det... Ooh. Där var aggressivt spelat. Okej, okay, och här var det redan täckt. All set to jam the meridian. Enemy poisoned with you. Injure assist. Snyggt. Vi får se om de har en lion som dyker upp någonstans där. Alltså jag hör någonting men jag vet inte om det är här nere eller vart det kan vara. Ragui Mines är i alla fall redo igen. Jag önskar bara mina lagkamrater kunde snacka lite mer, kanske säga vart i helsike fienden är någonstans. Okej, okay, det är några här uppe. Vi har tangos på ovanvåningen. Vi plockar dem om vi kan. En av dem är utanför fönstret i alla fall. Eller borde vara det beroende på taggen. Mission critical. Bomb defuser. Fan också. Diffuser located. Protect the bombs. Den är långt borta från oss. Men jag tror att vi kan... Kanske kan få lite resultat här i alla fall. Mål bekämpat. Nära. Han visste vart vi var. Det faktum att vi fick två spelade ingen roll i slutändan där. Yes. Vi kör väl Finka igen då. Så kanske vi ska stänga Steam också. Tjena! Tjenare! Ja, vi är matchpoint i cashwallen, så har du någonting emot om jag spelar klart den så kollar vi om nej, det kommer fler. Kör färdigt du, det är lugnt. Bra, men då gör vi på det viset. Yes! Vad helt... Jag kan i alla fall säga till dig vad som händer om inte annat. Händer och fötter. Jag lär på att kolla igenom lite. Var beredd på att mycket av dina kosmetika kan ha nollställts också. Upstairs. Så var det för mig i alla fall. Men det kan ha varit för att jag var inloggad när spelet var offline. Jag tror att jag för, alltså, de gånger det har hänt för mig att kosmetika har nollställts så har jag lyckats spåra det till att jag har loggat in under en patchdag. Okej. Okay. Den där gången som jag har haft så är det typ att vissa skins på vapen har anställt, så det är typ vart de här som har typ... Jag hade för övrigt väldigt tur med mina packs. Jag fick Ash nya Elite i första packet. Okej. Okay. Skulle man inte få ett Elite-packet?
Jo, fast det har de väntat med. Därför att de har haft problem med att till att det faktiskt kommer ut till folk. Ja. Nu sprängs det saker och fienden spåras genom väggar och fan och hans monster. Intressant väggsprängning. Jag har inte varit med om en sådan förut. De sprängde upp en av... I'm gonna go for the plant. Keep me covered. Activating the ruin search. Keep me covered! Det här måste lyckas. Bond diffusion initiated. Protect the user. Fan! En bekämpad. Oh fan, friendly fire. Hohoho! Det där var för enkelt. Fick Valkyrie med pistolen. Så nu är det avgörande runda då. 2-2 står. Jag körde en finka boost med planten så. Och vi får nu köra som defenders. Jaha, jag behöver inte köpa upp de sikterna och sånt där till lägen och allt. Nej, utan det är faktiskt redan upplåst snällt nog. Ja. Jag tycker faktiskt att det var rätt beslut om jag ska vara helt ärlig. Det är jag som hade sparat lite cash. Ja, men alltså saken var den att i slutändan var det bara en money sink som egentligen inte spelade något värde. Och nu när attachments är så verkligen är riktigt värdefulla så... Drönare bekämpat. Av någon anledning använder jag SMG-11 till det istället för, du vet... You want some help with the hole, Doc? Yes. The sense. Jag tror inte de kommer via garaget, men om de gör det tänker jag vara redo. De har inte kommit via garaget de andra gångerna i alla fall. Kanske... Prövar någon ny taktik. Vi får se om de gör det. Jag streamar också, så du får vara beredd på att jag kommenterar för dem också. Ja. Då Kebby är tydligen en av motståndarna. Fort Eyes. Ja, de är på samma ställe som förut, men... Ella, som inte verkar känna sig vid att hon blivit nerfad. They're on the stairs. It's Roger that. Sledge and another one. You're about to get scanned. Starting the timer. Lion! And Lion scan. Jag vet inte var fan Lions skott kommer ifrån bara. Ash is down. Enemy drone moving into scan. Starting timer. Lion and Sledge remain. Stay down, stay down. Jag försökte hitta mig, men det gick inte. Lion is down. Nice. Well done, people. Lion är lite för enkel att kompensera. Ah, ja, jag bjuder in dig då så kollar vi om några av de andra vill vara med. Ja. Vi kom tvåa i mitt lag med 5 kills.
lite renown. Och se om vi får ett alpha pack då. Det fick vi inte. Men Mirch är ju redan inne i spelet som en. Jag ska bara hitta dig i min trötthet så. Där var jag. Vi väntar lite så får vi se om de andra två vill vara med. Mm. Vill du spela casual eller ranked? Spelar ingen roll. Vi kan börja med en casual så få en casual. Hallå. Kommer då. Abort, abort. Aborting, aborting. What the hell? Det är lugnt. Vi hänger borta. Bara starta spelet. Jag satte mig i princip precis. Okej. Lite roligt att personen som är sinnessjukt trött och de två som har barn är de som verkar vara mest sugna på att spela. Ja. Så då är ändå mina barn lösa i magen och kräks lite. Precis som folk på mitt jobb. Vi hade en fantastisk person idag som dök upp vid min disk och frågade om de kunde få lite Ipren. Och jag gav dem en tablett och sa nej, men jag vill ha en hel karta. Och då sa jag att då får du gå hem. Får du gå till apoteket? Nej, men alltså, då skickade jag hem personen. Och då var personen av åsikten av att det hade inte jag rätt att göra. Då dök vår chef upp och sa lyssna nu på vår kontorsansvariga. Ja. Jag kan i viss mån förstå honom. Därför att han hade varit anställd i mindre än 2 veckor. Så då finns det idioter som följer policyn att hellre bli hemskickade än att anmäla sig sjuka. Jo, men har man varit anställd så kort tid, alltså, då är det ju inte bra att man blir sjuk så kort tid. Då riskerar man ju att förlora jobbet. Det är ju lite det som inte är på vår arbetsplats, kan jag säga. Tyvärr så finns det sådana arbetsplatser. Är du sjuk för mycket så kan risken bli. Eller speciellt om du är sjuk så tidigt och det är utbildning och diverse, då kan du förlora platsen helt enkelt. Yes. Jag skickar en invite till dig nu. Om du har kommit online. Ja, jag är. All right, men ska vi hoppa in på ranked då? Ja. Okej. Om ni inte har någonting emot det. Nej. Jag spelade lite med Kalle och så någon som heter Abbe. Tonårspojka, så jag bara... Abbe. Åh, herregud, jag tycker så synd om dig. De gick och bråkade med varandra direkt. Jag bara, okej, trevligt. Hej då. Alltså, jag hatar att säga det, men det kan ha varit så att de bråkade med varandra för att de försökte imponera på dig. Nej. Det är för att det ena tycker inte om den andra för att det är så mycket... Oj, jävlar. Här var det nytt. Det är så jäkla på den. Lite mer chill. Vad är de nya gubbarna? De nya gubbarna finns inte på Defender-sidan. Just det. Så var det. Det kändes som ett tag. När det kommer till Finka så är hon fullständigt OP. Och när det kommer till Lion så är det bara i princip att lära sig bara ligga still när man får förvarningen. Lion tror jag i för sig... Det är så sagt, du kan ju planta samtidigt som han har gångsing. Och då kan du stå och planta i lugn och ro i princip. Om det inte är så någon defender väljer att visa sig för att ta den risken. Vilket kan sluta väldigt illa. Jo, tack. Varför tog jag Kavira nu? Du skulle ta Smoke istället, så skulle vi bara ihjäl dem när de... Salty sa precis att han eventuellt är med när han är klar med sin match. Okay. Men jag informerade också om att vi precis hade hoppat in i en match här. Mm. Jag vet inte varför jag spelar Rainbow Six idag, därför att jag var trött hela dagen. Normalt sett undviker jag Rainbow Six som pesten när jag är så här trött. Men det är en ny patch och det är det som gäller då. Jo, fast då tycker man att jag hade kunnat sitta och spela Outbreak. Min tidigare ström i Outbreak var faktiskt rätt poppis. Kanske för att vi spelade... Wow!
Kanske för att vi spelade det andra... vi spelade det svåraste läget och dog hela tiden. Det måste varit jätteunderhållande att titta på. Jävlar. Varför är min FPS så jävla mycket bättre nu efter uppdateringen? Optimering. För min FPS är också bättre. Jag ligger någonstans på 70-80. Jag brukar ligga någonstans runt 60. Va? Du har en bättre dator än vad jag har, eller hur? Ja, fast jag har också högre inställningar. Ja, okej. Så jag ligger på 140. Just det, jag ska nog sätta ner den här. Make me proud. Två i vårt lag har inte plockat armor. De kommer via köket här. Uppfattat. En Twitch-drone borta. Ligg ner. Eller bara stå still. Jag brukar föredra att ligga ner eftersom jag då har större möjlighet att röra mig för att skjuta. Har du? Fast man är ju söligare. Sitta på huk för det. Sant. Jaha, kan man snickra för här? Enemy is about to scan the area. Deras AFK har återvänt. Deras Twitch är lagom elak. Enemy drone dropping for scan. One friendly remaining. Anne! Jag fick i alla fall iväg några skott mot Twitch, men jag tror inte det hjälpte. Det här går inte. Jo då, du kan ta det här. Clutch or kick? Ja, just det. Nej, men jag känner mina rörelser blir helt bångade nu bara för FPSen gick upp helt plötsligt. Nu blir det helt andra rörelseinställningar för mig. Japp. Jag behövde också lära mig den läxan en gång i tiden. Jag kör finke med hennes... Ja. Jag älskar dig. Oh. Vad älskar du? Hela igen. Jag har dödat så många via Warhack som folk varit väldigt förbannade på mig. Det är faktiskt en av de njutningar jag tycker om med han. Nu har alla lärt sig att stå still lite. Typ. Ja. We need to locate a bomb. Men det gäller också att använda hans grejer vid rätt tillfälle. Japp. Yep. Mm. Alltså jag har sett folk som fullständigt slänger bort den genom att scanna i början eller någonting sånt. Alltså om du spawnpikar, då behöver du bara stå still oavsett. Det sagt så tycker jag att hela grejen är rätt välbalanserad, måste jag erkänna. Jag använder ju inte honom för en och en halv minut kanske. Cavera pikar. Peaky lady. The diffuser has been secured. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Yep. Väldigt peaky lady. Var är kameran dock? Bra fråga. Öppet. Fönstret är helt öppet. Drum Valkyrie, en ekorre. Jäger bekämpad. Fan! Jag sprang rakt in i en frostfälla. Jävlar! Du bara ligger där. Så jag bara ligger där. Thanks, Twitch.
Se till om ni vill ha en search till. Tomt här inne. Rookie Geisha. Jag har fattat. Han är fortfarande kvar där. Han pikar. Han pikar mot korridoren. Capcan är död. Jag har PS, jag kan pinga. Vi har inte så där jätte... Aff! Det här är inte sant! How? How do I do this? Du, han är på pink. Ta honom! Och ut honom! Fan, hur sprang du in i en fälla för? Jag vet inte hur jag kan springa in i två fällor! Du kunde ha sprungit och hjälpt upp han. Och så anmäler vi honom för toxic behavior! Jag tror jag tänker köra lite smoke faktiskt. Jag har köpt lite fina saker till smoke så. Lite annorlunda. Läste du om att de har gjort så att det är förutom det toxic behavior? Jag vet. Jag är så glad. Jag är så glad. Så jävla bra ändring. Jag tror att de är en av de första FPS-spelen som faktiskt gjort en sån ändring. Ja. För alltså FPS-spel generellt har varit skitdåliga på att... Jag personligen välkomnar ju det, delvis för att jag har ju fått stå ut så jävla mycket skit på grund av liksom, bara för mig tjej liksom, rent allmänt. Alltså jag trodde att det var för att du hade ett konstigt spelarnamn. Jag har hört det också. Ja, men typ när jag spelade med Kalle förra veckan så stötte vi på två personer som var väldigt sexuella i munnen och höll på. Det skulle de blivit bannade för idag. Ja. Sen så gäller det också att Ubisoft faktiskt inte bara låter det vara en papperstiger också. Alltså hur kunde jag gå i två förbannade fällor? Jag vet inte. Det är så jävla fånigt. De är utanför här. Ah, du tog hand om det här så jag rör på mig. Är det bättre du där ute med smoke där? Så köper jag tid så mycket jag kan. Ah fan, jag är säker på att jag stannade i tid. Du kan ju röra på det fast du är på ett säkert ställe om man säger så. Det finns inte så mycket du kan göra åt. Och de trycker inte på Geisha i alla fall, så... Jag tror att de trycker i närheten av... Vart? A-bomben trycker. Mål bekämpat. Okänd. Ja. Han hade carrier, han hade den. Kommer mot karaoke nu. Det var folk som jag tror det var Lion. Rättelse, Lion är bekämpad. Nice. Hibana öppnar och jag sticker. Shit! Som sagt, jag försöker hålla diffusern så länge. De har försökt... Can you revive me? Can you revive me? Jagger? Thanks. Nej, jag är så dålig. Snyggt jobbat. Au. Geisha. Det där lär inte göra honom mer positivt inställd. Why the fuck did you kill me, you fucking bastard? Because you use words like that, maybe.
Så att han hade en Twitch bakom sig. Rave. Ja men Twitch. Ursäkta, var kan ni precis vara tysta? I dörröppningen. Jag behöver att ni är tysta. Jag behöver att ni är tysta. Här kommer de. 15 seconds. One out four remaining. Friendly victorious. Hostiles eliminated. Ja, så var det också. Tack så mycket. Lol. Där kändes bra. Jag ska finka igen då. Ska försöka att inte springa så mycket i folks fällor den här gången. Jag fick ju bara jag C4 en engage genom hål i väggen. Och så tänkte jag, yes, nu ringer där. Och så började jag skjuta i röva. Bara, aj, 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 vad fan är han? Och så stod den i korridoren. Och bara, då så, då får vi se vart de befinner sig någonstans, de jävlarna. Det är nog geisha eller fuss. Fast de har försvarat geisha. Ett av dem. Ja, då är det office. Japp. Jag ser döda personer. Nej, men jag tycker faktiskt om att det är SMG 11 trots att den förlorat sitt AK och fortfarande är rätt viable. Alltså första killen på Lion siktade jag inte ens, då var det bara spray and pray. Ja, det är det. Då så. Jag hoppar upp i tornet och skjuter därifrån så länge. Lion är förresten väldigt bra lämpad till det om man kör hans 417, kommer jag att tänka på. Befinner sig där jag tänker placera mig nu, men du kör väl inte hans 417 antar jag? Ekoronden är... De är ingen verklig eller? Jag vet fan inte, de kan ha gett upp. Jag ser ingenting här. De pikar mig. Inte för att de har så mycket för det, men... You have dropped the diffuser. Ja. Jäger är på... Springer Mira. På drum. Mira. Laddar dem. Kom dem ut. Nej, Echo är precis vid vänster sida av hålet öppna där. Jag kommer till dig, Raven. De dör inte. Ah, fan också. Jag skjuter för dig. Ja, nej, det var samma sak. 5 HP kvar. De två bakom väggen var ju där sist. Och så är det Echo i... Vänta lite. Det var en claymore i fönstret. Vad tog den vägen? Titta! Jag är mest förvånad över hur vederbörande kunde veta exakt vart jag var någonstans. Men never mind that. Det var en ren bugg det där. Den claymore skulle explodera. Det gjorde det ju efter han smack tillbaka. Jag kör no vote så får... Härskapet bestämma vart vi ska vara. Jag funderar på att göra fuling. Vad för slags fuling? Ja, jag tänkte om man skulle ta dock eller rock och stå vid geisha, du är T-room. Varför inte? Där och skjuta. Varför inte? Jag har inte gjort det förut, så jag var lite osäker om jag skulle göra det. Men jag vet att det är väldigt effektivt. Då folk inte tänker på det. Gesundheit! Tack.
Det fina med Prosit är att det går att säga på vilket språk som helst. Folk fattar vad man menar. Drönarjävel! Kan du öppna, Jonathan? Eller ja, precis. Jag kan. Peka, så gör jag det. Nej, jag öppnar. Vi ser. Jag kan. Vi är spottad. De har åtminstone en drönare gömd här någonstans. Tror du kan bara öppna upp lite mer så man kan springa in och ut i hålet där? Där? Ja, där. Att du öppnar så man kan. Klart. Yes. Den skjuter! Mm-hmm. Jag tror att det är därifrån de skjuter, men jag är inte säker. B-fönster. Kan de stänga dörren där så det inte blir att skjuta mig rätt igenom? Alltså, det är lite sent nu, för de håller på att trycka ner oss där. They are repelling. Jag överlevde. Jag överdröm också. Snyggt. Så sköt jag ut genom hålet som han vart utav hans fjol. Aj! Vad fan? Twitch bekämpad! Varför är du inte död? Herregud! Jag springer ut. Dröm! Location has been compromised. Okej, det finns inte att Finka inte tog skada av det där. Finka i drum eller rummet efter drum. Ja. Finka in the room next to drum. Siktar han på! Nej, han är ju... Nice! Well played. Han har tur att den andra gubben är helt efterbliven. Vart var den? Alltså, vilken jävla vändning dock. Jag trodde inte han skulle ta det där. Nej, inte jag heller. Men då kör vi lite Finka då. Finkas hagel sägs ju vara bra, så jag tror att jag tänker pröva det lite. Eller nej, det tänker jag inte, kommer jag på. Jag brukar inte spela på ett sätt som gör att haglet är värt att använda för mig, när jag väl tänker på det. För mig så är det bara smoke och dockerby. Så jag gör det på. Yes. Your drone to locate a bomb. Annars brukar jag inte göra... verkar som barbecue, tror jag, va? Det här kunde inte spela mindre roll för diskussionen, men japaner kallar väl ändå inte barbecue. De har någon annan restaurangform, eller det är koreansk mat där man får en massa rårätter så steker man dem själva. Det är koreanskt, eller hur? Okej, min diskussion om östasiatiska maträtter har dött ut, märker jag. Japp. Okej. Han kom och gick lika snabbt. Kanske någon i chatten kan besvara. För jag har för mig att det är koreanskt, men never mind. Nu var det med diskussionen för gubben var tvungen att ringa. Jag bara, ja, jag är i match. Ja, hej då. Teamkill hos nice. Fienden. Med The Lord dessutom. Nu vet vi i alla fall att han finns. Får vi passa oss lite extra. Du glömde kameran. Fuse fick han. Hur tur är du där? Inte allt för stor tur skulle jag vilja säga. Vad ska vi planta nu då? Fienden har lärt sig. Jävlar!
frost i trappan mot T-Row. Okej. Okay. Här uppe. Den där varningen frustrerande. Jag vet att jag inte klarade mig speciellt bra där, men mina skott borde åtminstone ha fått chunk att vara down but not out. Gå hellre runt och ta övervåningen så du får ut frost från igen. Du där uppe och håller diffusen i trappan. Du kan tänkas behöva säga det till... nevermind. Frost is upstairs, covering the diffuser by from the stairs. Barbecue till Timo trappan. Barbecue somewhere, most likely. För det är ingen idé och... Op 4, last operator standing. Va? Ja, det är bara Frost som är, hon är i övervåningen. Hon håller ju diffusen där så. Jag hatar att vara den, men tid börjar bli ett problem. Vad är oddsen? Okej, Hur låg det frosttrappa i, mitt i trappen? Hur går det till? Jag är nästan imponerad. Well played. Jag är imponerad. Hur? Alltså jag är fan med imponerad. Hur kan det ligga i trappen? Jag tänkte, vad är oddsen för att du... Vi är på i princip samma ställe. Okej, vi är i alla fall attacker två gånger, så... Oh, gud, men seriöst, det var bra... Det var inte mer att skratta så hårt, men det var bara väldigt roligt. Du får skratta åt det där, för det där var amazing. Det där var helt helt amazing. Jag förstår. Ja, men jag gick ju på samma ställe på skottsugan där, jag ligger ju. Gick du på en frost trap där också? Ja, var det jag dog av. Eller dog och så blev skjutad. I trappen. I trappen. Mitt i trappen. Nej, det är mitt i alltså. Men den där låg ju mitt i snedtrappen. Det är däremot en bugg. Jag valde hagelgeväret nu därför att jag misstänker att de kommer välja en plats där hagelgeväret kommer vara extra bra. Jag tog T-Room antagligen. Ja. Ja, men de är där. Capcan traps kommer finnas. Någon som vill pusha gauge eller ska pusha drum eller hur ska vi göra för vi välj en punkt så pushar vi den handsweet löst. För jag menar, det lättaste är att jag kan ju använda min specialare och så är det bara för oss att springa in i gauge. Ja, men det är samma här så. Men då, ska vi köra på det då, Raven? Vänta. Push på geisha. All out push på geisha. Ja eller nej? Ja. För bara drömma och se hur många det är där först innan vi bara hoppar in. We're gonna focus our defusing efforts on geisha. Se det som beslutat nu. Jag drömmer. Gör så. Cap kan sikta mot drum. De har gjort ett hål. Jag har Leisha, jag vill säga. Jolly Renda och Cap kan. Det har gjort hål i karaoke också. Spräng det då. Spränger vi? Ja, ringer. You have located a bomb. Valkyrie där inne. Jag har fattat. Så kolla mig. Jag gör det en gång till här då. Okej, jag sköts av jägare. Jägare. Fuck. Sneaky jag tänkte hope. Jag skulle spana åt andra hållet, så jag blev skjuten av jägare. Va? Fan, var det där någonstans? Genom hålet på den lilla väggen till vänster. Ja, jag fick inte.
Åh, oh, nu är så lite liv kvar. Bunny Geisha, low with the HP. Well done. Jag borde tycka att de borde gått in i min claymore där, men ja. Alltså, jag tycker att Fuse kanske borde... Fuse, you're clear to plant. I say again, Fuse is clear to plant. Va? One friendly operator remaining. Fuse, get the plant done. Fuse. Är du på mig och, eller verkar de wallbanga väldigt mycket för slut? Är Fuse en idiot? Varför plantade där... han bara inte? Han kan inte planta där inne. Ja, ah, my bad. Nej, men det är hål i väggen där. Kan du bara sprungit in? Jag förstår... Det som jag känner mig lite i kluven är... Jag förstår så verkar som att det är väldigt mycket wallhack. Men vi har hittat ingen välkamera. Nej, men de var ju inte där... Men. Alltså jag skulle inte automatiskt... Han låg i soffan. Jag skulle vara försiktig och gå ut och säga att de fuskar. Jag tror inte att de gör det. Jag tror inte att de fuskar. Nej, jag sa bara att det var väldigt konstigt, för de sköt ju ganska mycket på via väggen. På de två sista. Men de hade ju gjort massa hål. Sneaky anglar hål överallt. Jag tänker med den väggen som är mot Trump. Alltså, vi kan utgå ifrån att det här är bra spelare, kan jag bara säga. Men det mot Drum, det hade satt dem, det hade ju... Så att säga... The Lord satt i en vinkel här inifrån och skjutit mot fönstret. De hade ju lämnat den här väggen exposed. Det är inte det som jag säger att de fuskar, jag vill bara veta vart det hände som man vet. Alltså, analysera. Alltså, jag förstår hur du menar, men... Det är inte allt man får reda på det dessvärre. Nej. Vill ni ha en mirrorfönster här ute någonstans eller? Alltså det beror på, annars kan jag springa upp någonting. Okej, okay, jag slösade ju helt bort en reinforce pack nu. Jag hoppar bort hitåt, förbi Drum. I händelse av att de kommer den här vägen. Så jag kan inte springa för långt bort heller för den delen, men... Vill du ha Mira på din sida? Ska du vara här inne, Rave, eller? Nej, det vet jag inte. Nej. Det tror jag inte. Wow! Mina fingrar! Aha! Jag sitter i en liten safe zone. Hur många gånger har teamkillat varandra? Jag vet inte. Säg till när ni vet vart de är någonstans. Karaoke. Utanför A och utanför B. B karaoke. Okej. Bandit, it's clear up here. Nice. Det var fusk. Jag tog en chansning och bara sköt igenom väggen. Jag känner igen det där. I really do. Fan vad jag har ingen bevis för det. Fienden utanför verkar det som. Alltså de rappellar utanför. Men jag vet inte om det är på min våning eller om det var för. Nu ska de pusha då. Vi får se. Utanför karaoke. Är de i närheten av trappan någonstans? Verkar vara Drum eller Geisha, jag vet inte. Drum verkar det vara. Japp, Drum. Enemy drone is moving into position for scan. Men då förbereder jag att anfalla bakifrån då. Har vi... Geisha. Geisha mot... Det är även utanför Geisha, det är Capitao. Jag har fattat. Jag försöker ta Drum bakifrån där. Eller Trump bakifrån. Oh fan! Jag tror jag roterar mot Drum, för han utmanar mig inte i Geisha.
Om ni hörde vad jag de sa. De vet att jag är här nu. Vi behöver egentligen bara fördröja dem. Mm. Fan, var det där någonstans? 15 seconds left. Oklart. Ow! Drum. 10 seconds left. Ow! Han är i korridoren utanför drum. 5 seconds left. Gå mot bomb. Va fan? Var är de? Där. Vad är de? Det var liksom in i mini mini mo typ. Alltså jag måste skjutit honom precis på. Ah, jag kör väl finkar igen då med spear 308. Fan, vilken spännande match det här blev. Vilken vändning. Jag är förvånad att du missade Capitao via drum där, för han utmanade mig Geisha, så gick jag ge ner mot jag backade för långt. Backade för långt och Capitao insåg det. Det var därför han ryckte fram. Det var bara det att sen så trodde han inte att jag skulle komma tillbaka så fort. Mm. Det är i alla fall min gissning. Om jag får komma med en gissning. We need to locate a bomb. Ja, det löste sig. Jag var lite för ivrig vid att ta. Office. Nu får vi Office. Hoppas att de är ivriga nog och teamkilla igen. Man verkar ha en AFK. Då har Vigil har de i alla fall. Mhm, och Jäger. Jag tycker inte om tanken okay, på fan. De har gjort ett hål där jag gjorde förut. Ut på korridoren. Om ni vet vad jag pratar om. Det gör jag inte. Nej, faktiskt inte. Titta på min kamera då. 5 seconds. Okej, okay, jag ser. Antagligen så tror de att jag kommer stå och skjuta därifrån igen, men det tänker jag inte. Jag tänkte faktiskt vara lite mer offensiv i det här spelet. Jag har lagt en drone i hörnet där, så förhoppningsvis. Yes. Jag är efter dig, Raven. Few score. Som man vill. Och Fuse spränger igen. Ah, fan också. Vi förlorade Lion. Tagging enemy! Nej, Fuse är nere. Men vad gör Fuse? Jag fattar inte det. Fuse blev nog lite för ivrig, är rädd. Och så skyller han ifrån sig. You died. Don't take that out on the other of teammates, alright? Jag ser ingen som kommer ut än. Se till när du vill ha min boost. Är det någon som täcker bakom mig förresten? Det vill vi själva. Kommer upp. Jäger kommer. Nej, jag var bakom reinforcement. Vad jobbigt. Ja, det var det verkligen. Nice. Hur? Nice. Jag sista, så rullar ride or die nu. Kan göra det här. Men vad fan? Clutch or kick, Raven. Va? Hur tur har den jäveln? Glöm inte att rapportera Hadayoshi för toxic, by the way. Han har förtjänat det vid det här laget. Och störa jag skjuter på kackan och så blir han totalskyddad av bomben. Jag är sur på hade jag ju sett till Eftach suger, men Eftach har fan mig bäst score i av oss alla liksom. Tillsammans med mig. Och det är mig och Eftach som...
Find another match kör vi väl på, antar jag. Yes. Mm. Jag vill bara springa till kylskåpet. Yes. Jag vill inte spela med Mr. Toxic igen, alltså. Herre jävlar. Jag tror inte han vill spela med oss heller. Det vill han nog. Alltså, Toxic spelare som han brukar vara väldigt angelägen om att resten av laget ska... Ah, vänta, vänta, stopp, stopp, stopp. Jag kommer precis på. Vi måste ju kolla om Salty Bay ska vara med. Ja. Ge mig någon minut här bara. Stoppa pressarna! Ni får en minut. Ja, hon sprang ut så här så. Men vi får se. Mirch såg inte som att han är med i spelet i alla fall. Så vi ställer helt enkelt den öppna frågan till Karn och kollar om han är redo för oss. Jag tror att jag kom på det i alla fall. Det hade varit surt att hoppa in igen utan honom. Han bara, nej då. Är ni klara snart? Hur kan en rankad match ta 3 timmar? Lite så, ja. Nej, men alltså jag kan inte vara besviken på vår prestation förra matchen. Jag tyckte att den var bra jämfört med... Kan du väl? Ja, kan. Salty står officiellt som away, så vi ger honom fram till dess att run out of a name kommer tillbaka. Ja. Yeah. Jag kollade jetski då, under tiden. Det finns ingen knapp att markera alla sådana notifikationer på. Nej. Nej, jag märker det. Fortfarande inte. Ghost Recon Wildlands har 1 year anniversary. Och för att fira detta ger de ut en tröja till folk. Nice. Inte en riktig tröja utan en in-game tröja. I ett spel som... Där man får i princip klä sin operatör hur man vill. Mm. Så väljer de att ge ut en tröja och en patch. Hur mycket tror ni det kommer att vara användbart? Inte mycket. Nej, precis. Då gillar jag Divisions 2-års anniversary. Som de Vad gav de bort då? De gav bort en... Hel svart outfit, alltså mössa, byxor och jacka och undertröja, kängor. Och sen så kör de 3 stycken sådana här global events, eller 4 global events som har liksom varit under de här 2 senaste åren har de packat ihop på ett par veckor nu. Vi får se, det alltså challenges för Ghost Recon nollställs på onsdagar. Så jag kan fortfarande bli överraskad, för alltså... Jag brukar logga in och spela de där challengerna, för det ger mig min fix av Ghost Recon, det gör lite annorlunda. Ah, ja. Vi får se om resten av FSD är med oss. Jag tycker den... Charmen man fick för placeringen var riktigt ful där. Är du klar? Jag är klar. All right, men då kör vi, för Salty har inte hört av sig. Jag kan köra en casual så länge annars. Ja, fast han har gått och blivit AFK från att ha varit online. Mm. Så jag kommer egentligen bara ha tid med en ranked till oavsett. Jag är så jävla trött, jag vill gå och lägga mig tidigt. Okej. Okay. Så om ni inte har någonting emot det så kör jag gärna en ranked. Kör. Då kör vi. Fan, jag skulle få elite skin på Ash. Varför? Det får man inte. A squad member has encountered problem during matchmaking. Inte det här nu igen. Mm-hmm.
Vi får se hur mycket... Vadå får inte? Man får det senare, därför att det blev någon bugg gällande det. Men jag sätter det vissa andra har då? Nej, vad de har är det man får från lootlådorna, eller så har de köpt det. Har du någonting emot dem? Jag hade tänkt att vi skulle växla och jag körde lime den här vändan. Nej, jag kan ju computer. Alltså, det spelar ingen roll för mig. Jag försöker bara hitta rätt timing att använda hans specialare. Så det inte blir... Det är lite luriga liksom. Han är bra, men det gäller att tajma in rätt för det också. Så det är inte så enkelt som man tror i sig. Nej, jag förväntar mig inte att spela Lion är enkelt. Utan jag kommer att försöka synka med resten av lagen när vi ska använda den. I en push. Men det är lite då så själv. Det jag tänker på att jag vill spara en för planta med bomben, så vill jag gärna ha en och trycka igång. Så man ifall... Absolut, jag ser till att spara en till bomben då. Det brukar jag... Det är bara det jag tänker på i alla fall. Sen så tänkte jag på att kombinera man Lion och Jacko. Mm. Då har du problem som defender. Om du får till det rätt. Under vissa omständigheter, ja. Jo, för jag menar, Lion får du inte röra dig. Medan Jacko måste du röra dig. Japp. Det är ju samma sak också om du... kombinera med Dockerby där med Lion, för då måste du svara, men du kan visserligen göra det fast den igång. Någon på motståndarlaget har lite problem med sin laddning. De på motståndarlaget har lite problem med sitt tangentbord. We need to locate a bomb. Du menar att de talar Putin? Ja. Putin också. Ja. Vi vet nu vart den där kapsen kom ifrån. Putin. Precis. Putin proves of you. Inte källan faktiskt. Inte källan. Kitchen. Fast kitchen har verkligen blivit en ny favoritspot faktiskt. Hos defenders, framförallt på bomb. De följer med. Jag vill ju köra clubhouse. Ja, men de följer metat. Ja, det är ju det. Det stämmer så med café bara för metan. De är pro league, tar ju högst upp. Då har det ändrats, annars var det alltid train man tog. The diffuser is now secured. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse. Nu ska jag wasta alla Lions charges på en sekund. Analka mig, broder. Så han var bara upp och sprang där. 3-4 kastades ut. Och tog för tidigt dessutom. Ska han våga ut en gång till? Jag tror att de försöker trigga mig till att köra en Lion. Jag tror faktiskt det. Håll koll på trench. You located a bomb. Han tänker planta. Nej, han föll ner, fan också. Alltså han föll ner med defusen. Ja. Varför springer han inte bara upp och runt här igen? Och jag föll också ner. Kom hit istället. The defuser is no longer in your possession. Kavera är bekämpad. You must recover the defuser. Oj. Jag vet inte vad som hände där faktiskt. Om det var en kniv eller en granat eller vad fan. Men det var snyggt spelat av Smoke i alla fall. Fel knapp! Vad är det sista? Hos mig! Var är du då? Övervåningen! Han skjuter på mig! Det kan finnas ett hål där som hindrar plant annars, men...
60 åt helvete! Okej, ut! Alltså han är på övervåning eller borde. Jag går ner nu. Går han ner? Ja. Jag håller koll på korridoren via Flavmons drone. Här kommer han! Snyggt! Såg ni min flashback eller? den var faktiskt jävligt snygg. Bra jobbat. Min så stela mina handleder idag. Då. Jag är still i ben. Sprungit trappa hela dagen. Jag kör smoke igen. Jag vet inte varför men jag tycker om jag vill använda smoke lite. Eller rätt sagt, jag vet exakt varför jag vill använda smoke. Därför jag bländ 900 av mina Rainbow Six credits som jag hade på honom, så... Han är jättebra mot finka också. Det också. Ja. Livet suger ju fort. Och dessutom så kan jag öva på mitt vertical play också för den delen. Jag låter det få ha smoke nu då. Alltså, om du vill ha smoke så är det bara att säga till. Min kamera är skitsnygg där. Undrar hur många som kommer se den. Eller vad säger jag? Located a bomb. Be ready for assault. Jag tänker förresten, vad fan? De reinforce a hatch under öppna festen. Nej, jag öppnade den. Så. Men... Jag tänker nämligen vara där uppe. Ja, men förra gången. Så, jag har gjort exakt samma sak som de gjorde. Alltså den här hagelgeväret är inte direkt det jag vill använda för att slå sönder en hatchmärke. Fan, jag tror jag kastade för långt. Nej, det gjorde jag inte. Oh, tack och lov. Enemy scan inbound. Starting your timer. Åh, jag älskar mina kameror. De är helt ljudiga den här gången. Library! Just det. Är de... Library. Korridoren. Okej. Det är två chargers klara nu. Han har bara en kvar. Luckan är ju öppen. Idiot. Då går in i frontdörren. Du får hoppa ner. Här eller? Alltså vi är bombsite. Dubbeldörren. Från lobbyn. Lobbyn, ja. Då gör vi så här. One out four remaining. En kvar. Snyggt. Jag behövde inte göra så mycket, även fast det var kul att öva lite på vertical play. Såg du kameran när jag satt upp eller? Den var jävligt bra satt den här gången. Alltså, jag trodde att jag skulle vara... Vem vill du vara? Säg bara vem du vill vara så... Spelar ingen roll. Ja, men då fortsätter jag med Lion då. Alltså... Är det bara jag som är vapennörd tycker bara det är lite fånigt med en Vector som har samma ammunition som AK4, det vill säga 762 och sen så ett trummagasin på det. Liksom, vi snackar, alltså trots Vectorns, eller oavsett Vectorns avancerade rekylhanteringssystem så snackar vi dels rekyl från helvetet i det riktiga vapnet och framför allt så snackar vi att den interna mekaniken skulle ha väldigt svårt för hela automatisk eldgivning. Ja, det är nog du som är vapennörd. Det är jag som är vapennörd. Ja. Jag menar, jag... För mig var det en ren rabakaljad, du sa. Jag menar, förutom att jag har någonstans runt 7-8 replikavapen hemma så är jag ju dessutom sportskytt som...
Vad ser jag nu? Ja, men de är ju källan. De jävlarna. Insertion in 5 seconds. En gummisnodd där. The diffuser is now secured. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Jag ska till garageporten ju. Ja. Jag hänger på dig. For a mate, would you come with us, please? Men då gör vi sen. När han har öppnat så yeah, använder hans vi... Hans drone är disabled. Så de har en echo där inne. Oh, for nice. A mate, if it's not too much to ask, could you please come to us? We don't really want you, we just want your charges. Not charges? Det var lite svengelska. Nej, fel knapp! Dronen är förstörd. Bandit sitter precis bakom planket här. Fel knapp! We could use the Twitch drone too, by the way. Thank you. Nej då, vi behöver ingen Twitch drone. Det kan vi visst behöva. Nej. Jag har redan förstört ett par batterier. Ja, när han öppnar så trycker du igång din lion där. Way ahead of you. Så. Men... Jag har inte en clear line of fire. Go for it. Det är två stycken inne i det lilla rummet mot vinkällan. Om han bara kunde ta och planta så... Det är till höger nu. Plant! Oh my god! We got you covered for my... Nej, plant, goddammit! You have to defuse it, just plant! Ja, han håller... Sitter upp drönar istället. Ja. Skjut han! You're going to fucking die, you know that. If you could plant, that would be very nice of you, Fermite. Yeah. We got you covered. Wow! Launching tracking drone. Thank you. Ah, slå förbi mig! Ha! Han skjuter på snömobilen. Han är level 37, så jag antar att han är helt ny. Swapping mags! Mycket möjligt. För han använder inga angle eller någonting när han skjuter heller. Tango down. Har du koll på den? Nej, jag har inte koll på den. Oh, hon bland... Hör du på diffuser ju? Det var därför jag sa att jag inte hade koll på den. Men alltså, den ska egentligen inte vara så långt fram, men... Nej. Nej, men han gjorde ju inget. Jag dronade ju mitt i en skottläge, så... Han visste inte. Han är en noob. Ja, det måste han ju vara, men... Var inte arg på han. Då kommer han sluta spela spelet. Då kommer vi bara få köra mot massa svåra hela tiden. Jag tänker mer på när folk säger att han ska planta. Kanske man borde göra det. Han visste det. Ju inte att han hade den. Jag sa ju det. Planta, du har diffusen. Han kom på det sen. So fair game. Jag undrar att vi vinner det här med tanke på... Ja! Det är det jag inte förstår liksom. Och jag spelar på det roliga att han har ju dödat mer än vad jag gör. Jag går upp och tar luckorna. Armor! Glöm inte armor! Glömmer armor. Klart slut. Jag skjuter han! Kom hit! Skjut honom sen! Skjut honom inte! Don't do it! Don't go to the dark side! Jäger, I understand that you're new at this game, but you never reinforce between the bombs if you can help it. Jag lyckas skjuta hatchen istället för att förstärka den för övrigt, så jag är ledsen. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Men var i alla fall glad av att någon sköt jägare. Ta tröst i att din hämnd blev utförd. Alltså jag... Folk ställer sig i vägen. Han igen! Jag skjuter han. Försök få det att se ut som en olycka åtminstone. Ja, de är redan inne! Vart någonstans? Bakom. Här! Definiera här. Inne på A. Inne på A. Glass är borta. Från blå. Glass försökte ta sig runt. Nej! Hur dog han inte av C4-an? Okej, de är wine-cellar också. Är de? Jag är wine. Det finns garaget. Vilket garage? Bakom oss. Där jag taggar. Jag håller på att smoka dem. Stor garaget alltså. Fick cash. Jag vet inte om det var en till här, men det är mycket möjligt. Vad sa du? Jag säkrar garaget just in case. Campfire nu. Nice. My god. Jag tror att jag orkar med en match till, om ni vill. För mig gör ingenting. Jag vill inte spela med mig, jag vill inte det. Okej, jag bjuder in honom i partyt då. Du, ja. Han måste lära sig. Vi måste lära honom. Det är våran uppgift i livet som... Som adoltspelare. Jag är på att skjuta så många gånger. Jag ställde sig miffan för nylle på mig i sista ronden. Jag bara, jo, bra. Ta förtröstan i att jag faktiskt sköt honom åt dig. Som sagt, jag har tid med en till. Men det är verkligen bara en till. Yes. Jag har inga problem att spela. Jag kommer att se jävla roligt om jag ska åka till sjukhuset och spendera timmar där. Kanske jättebra. Hurray! Mhm. Jag spenderar 2 timmar på vårdcentralen och man bara, jo. Hur snabba är ni? Snabb. Okej, så till en bomb på den här förbannade kartan. För den doktorn var rolig, för när jag kom till vårdcentralen skulle jag lämna prov. Så han träffade doktorn, så han skulle jag tillbaka ta prov igen. Hello. Och sen gå tillbaka till doktorn. Let's communicate in one. Och sen skulle jag ta... Nah, we're just saying silent. Och sen skulle jag ta ett nytt prov. Man bara, Jag kör... I'm going Ash unless one of you wants to go Finca. Well, not me. Alright, I'll go Finca then. And the cash was so bad. Finca's fucking brutal. She's amazing. She's OP! Yeah. OP! Have you played the event? Yeah. We need to locate a bomb. It's fucking amazing. I got bored of it in 2 hours. It's basically just Left 4 Dead in Rainbow Six Siege. I like the fact that they added it, but... I like the fact that they added it, but aside from that, it doesn't amazing. Have any staying power. Yeah, it's like way too easy. You can die and then get revived. Yeah, I also would like a non-respawn mode, so it's actually dangerous if you lose someone. Yeah. Alright, but let's play fucking this now. Focus. Jag tycker ju, för vår första testförsök så gör han ju bra. Alltså, saken är den att... hade de bara lagt till nivåer till Terrorist Hunt tror jag inte folk hade brytt sig lika mycket. Nu så kan de säga att det är ett helt nytt läge. Jag tänker inte utveckla det. Jag är nöjd med tanke på att det är en eventgrej. Så känner jag att jag inte... De ville göra någonting för oss. Dock in the stairs.
Stairs? I menar du övervåningen eller? Nej, nedervåningen. Okej. Men jag har covering top stairs. Jag har en drone i övervåningen. Okej. Har du sett någon där då? Jag ska kolla. För är det ingen där, då spränger jag trappan och skjuter dock därifrån. Kollar. Jag ser ingen. Jag rör mig uppåt då. Jag tänker stairs. Meeting, on the right side. Hur långt åt höger, vet du det? Okej, meeting. Du skämtar! Ah, fan! Ja. Han dör, eller? Nej, jag är död. Helvete. Han smoke hade rätt idé till tower. Och visste mycket väl att jag var på väg, så det fanns inte mycket att göra. Ja, det kan vara en övervåning, Ray. För väggen uppen. Just so you know, smoke might be trying to get through from behind the through top floor. Smoke är död. Okej. Men det är väggen uppe. Alltså det är som sagt öppet där. 20 sekunder, de har inte så mycket annat val än att försöka göra någonting nu dessvärre. 15 seconds. You don't have a choice, sorry. 10 seconds remaining. Get the boss. Ah, sadly a very nicely thrown C4 by them. Nej men nästa gång ska jag försöka jaga folk så långt, för jag jagade faktiskt smoke på tok för långt. Jag kör faktiskt smoke igen. En sak som jag märker som de behöver fixa med Lion egentligen, det är att de behöver nog ta upp lite av damage på hans vapen. Vem? På Lion. För när jag sköt på typ, det har hänt vid flera tillfällen, men jag menar speciellt nu på när jag sköt på Ella. Jag hann tömma magget och hon dog inte, till exempel. Det finns en anledning att de är så OP varje gång som det kommer ut en ny operatör. Det är för att folk ska skaffa season pass. If anyone has a shotgun, get this wall open. Just point it and it's gone. Stand back. Alright. Gör så om du tyckte det var bra strat att du öppnar här, för då kan du liksom smoka liksom med lugn och ro här uppe. Var? Här igenom. Här. Och du öppnar en del av väggen. Så. Did anyone flytta på dig. Alright, you did. 5 seconds and counting. Okej, men då hänger jag här då. En fucking kassa spärrade min väg. Lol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 . Han spärrade... Flor du... Bort. Thatcher. Construction tunnel? Eller? Eller var jag som smängde? Om du har en jammer kvar, ställ den på bordet där. Åh, jag ska försöka om jag hinner. Jag måste ta upp en ny. Som sagt, om du hinner. Akta! Watch out! Ah, släpp upp mig! Du träffade lite fel, va? Ja, det gjorde jag. Jag roterar tillbaka. Jag fick ash i alla fall. Bra. Snickrejan är det.
Jag har en kvar. Det är de arga på mig. Ja, det är de. Med all rätt. Thanks. Usch, det var på håret med Ash där. Ah, fan, jag missade. Ja, vi köper tid här. Ja, fast det här innebär att Raven är inom gasgranatens räckvidd. Nej. Jag är lugn. Okej. Okay. Nej, det är ingen fara där. Det är ingen fara. Det är någon som har koll bakåt. Ja, jag har koll bakåt, så det är lugnt. Bra, jag håller koll på trappan. Jag dock roterar. Stairs one. En är nere. Roger. En är inte nere. Jag säger det igen, inte nere. Vi prövar! Det borde läcka upp till trappan därifrån, tycker man. Wow! Nere vid trappan! Planting. Fan också! En satt bakom tvättmaskinen. Där i högra hörnet. Bakom oss, Finka! Hur är Jackal inte död? Alltså jag kan köpa att Finka fick mig, men jag kan inte köpa hur Thatcher och Jackal inte är döda. Jag kör Finka då. Då kommer man tagligen ta kids då. Ska jag köra Jing den här gången så vi smokar och bara hoppar in? Ja. Det känns som det är bättre strat just nu. Så blir det snabbt dit ut. Need to use your drone to locate a bomb. Ja, men jag märker det på Lion att hans damage på vapnet är alldeles för låg. Han har inte samma rapphet som... Hans vapen är inte lika rapp som Ella, så där det är inte lika mycket damage rate. It's upstairs. Watch out for mute. Roger. Så det var kids. Det är ett hål inne i toaletten. Uppfattat. Jag skjuter. Alltså, kolla lilla tornet där så det inte blir ett... Jag tror att han roterar där, om jag ska vara helt ärlig. Där tar jag drönar in. Snyggt. Jag kollar lilla tornet. Det roliga är att det var en ren wallhack. Toaletten clear. Kitchen. Dock. Om de är här så kampar de i alla fall inte här. Jävlar, det var du. Ja, det var jag. Wow! Okej, jag har bara breaching charges, jag har inga granater på mig. Men jag täcker er rygg ifall de försöker springa ner här, så... Det är en som har siktet direkt på fönstret, så jag behöver få handen att flytta innan jag kan göra någonting. Okej. Alltså. Du har visserligen Montagna som går in och understödjer där. Vi kör en boost på det. Det är en bakom madrassen där. Frost has been destroyed. Or frost hey! Window. Den som sida. Bakom... Aj! Fan frost också. Kämpad. Han är kvar inne i köket. Dock i kök. Jag kommer säkert in rygg. Dock in kitchen. One friendly operator remaining. Ja. We
We have been eliminated. Jag förstår inte hur den andra inte missar. Jag förstår inte. Ska vi ha välkamera eller ska vi ha... Call your hits är ett airsoft uttryck som handlar om att de ska... Om att personen som blir träffad ska erkänna det. Därför att inom airsoft finns det bara ett sätt att avgöra sådana saker. Det är att man erkänner träffen själv. Hederssystem. Det är nog inte kom många... inte en domare i närheten. Is that sexual harassment? Ser det. Wow. Ja, ni kan ju inte få lite här själv. Just det går att spränga upp den. Faktiskt. Vad ska jag spränga? Nej, om du ska öppna väggen. Jag kommer... Jag reinforcer här då. Så! Du kan stå och gömma dig där bakom bokhyllan istället. Då har du lite mer utrymme att gömma dig. Jag vet bara inte vart jag ska gömma mig. Nej, jag menar här ser du vad jag tog bort. Yes, jag springer i och för sig omkring istället. Jag tänker gömma mig på toaletten, men jag tänker inte öppna fönstret. Utan jag tänker vänta och se vart de tänker. Så att om ni säger att de är vid fönstret, då tar jag lilla tornet. De är Thatcher. Japp, jag vet. Men som sagt, om ni säger att de är vid fönstret, då tar jag lilla tornet. Jag tar det stora. Bra. För då kan du täcka om de skulle hänga vid fönstren också. Åh, oh, då Kebby. Det var en nyhet. De vet att jag är här. Jag missade dessutom drönaren så. Jag försöker fördröja dem så gott jag kan. Ja, jag har gjort det också. Det var nere i Big Kitchen. Ja, jag vet. Va? Okej. Vart då? Han kan inte vara kvar här nere. Nej! Kids! Nej! Två stycken är kids. Ah, fan. De placerade en claymore och jag är död. Jag kommer inte kunna rädda det här. Jag är jättedöd. Two kids. Kids. Mission failed. All friendlies were. Men det är ingen som säger någonting. Nej, det... Rater the Lorden hade det där området. Wow. Var det där inne de plantade också, eller? Ja. Fantastiskt. Ah, ja. Det är placement matches, så vi kan ju inte förvänta oss att vi får... världens största och rättvisaste. Nej, jag tyckte att du och jag höll ju så pass länge. Alltså det spelade ju egentligen ingen roll eftersom våra goda medspelare inte informerade oss om att vi behövdes på annat håll.